Tjena, jag tänkte snacka lite om det här med uppdämd energi, alltså frustration, som alla människor bär med sig, men som vi med ADHD har lite svårare att kanalisera ut, alltså få ut det i form av något konstruktivt, utan ofta blir det såhär bara FAN! Helvetes! Jävlar! Så här va. Så brukar det komma ut från oss. Och det i sin tur då blir en sån här kortsiktig glädje, precis att du får ut energin och känns det bra i några sekunder, och sen börjar det komma den här oron, ängslan, ångesten kommer efter. Var det någon som såg? Var det någon som tog illa vid? Varför gjorde jag så här? Och sen kommer det här, fan att jag inte kan klara av en sån enkel sak. Så sänker våran självkänsla, det sänker vårat självförtroende. Vi blir rädda för att prova det igen och blir vi tvingade att prova det igen. Så går vi in med en hög stressnivå. När vi har en hög stressnivå kan vi inte använda den här delen av hjärnan. Vi kan inte vara kreativa. Vi kan inte ha fantasi. Vi kan inte tänka. Vi kan inte planera. Vad händer om jag gör så här? Vi har inte del av hela vår konstruktiva del av hjärnan. Så vi kan inte göra något konstruktivt. Så redan innan har vi en hög stressnivå. Vi har frustration. Vi har redan bestämt innan att det här kommer misslyckas. Och vi gapar och skriker igen. Och vi gör det om och om igen, och så tänker vi, varför lär vi oss aldrig? Ja, det är ganska simpelt på ett sätt. För när stressnivån är hög så är också inlärningsförmågan sämre. Vi är mindre konstruktiva. Säg då att vi blir förbannade och gapar och skriker. Det kommer inte hjärnan minnas, för den kan ju inte lära sig då. Den kommer ju lösa det på samma sätt om och om igen. Den kopplar inte ihop det. Den kan inte koppla orsak-verkan, det vill säga att vi mår dåligt efteråt sen, det kan inte hjärnan koppla till utbrottet du fick. Så du kommer få utbrottet om och om och om igen, fast du mår dåligt, för hjärnan kan inte koppla ihop det när du är i den höga stressnivån. Så det är inte konstigt att vi gör om det om och om igen. Det har ingenting att göra med att vi är dumma. Det har att göra med att vi har kanske ett stresspåslag på grund av att vi är rädda redan innan att det ska misslyckas, på grund av låg självkänsla och lågt självförtroende. Så vi är inte dumma. Det är inte det handlar om. Så mitt tips då, hur jag har kommit ut det här och kunnat använda den här energin på ett bättre sätt. Det var att när jag visste att jag skulle göra en grej som är jobbigt. Jag visste att jag brukar bli arg. Jag visste att efteråt brukar jag må dåligt. Så brukar jag fundera på, vilka förutsättningar behöver jag nu då för att göra det här? Vad behöver jag för saker? Då gick jag i lugn och ro och plockade fram sakerna. Skruvmejsel kanske. Skruvarna jag trodde jag skulle ha. Och grejerna, la fram allting på bordet. Det här behöver jag ha. Okej, bra. Och så känner jag stressen går upp. Det här kommer inte gå. Så tänker jag, jo, det här kommer gå. Nu har vi alla saker vi behöver för att lösa det här. Kanske sätter på en kopp kaffe om jag vill ha det, så är det gjort. Sätter på lite musik om jag vill ha det. Då känner jag så här, nu, ja. Men jag vet nu att jag har lite hög stressnivå. Hur får jag ner stressnivån nu då? Ja. Om jag gillar att gå ut och gå eller springa. Gå ut och gå eller spring 20-30 minuter. Då kommer du få ner stressnivån. Du kommer stärka nervtrådarna mellan hjärncellerna. Du kommer vara lättare att behandla intrycken du har. Och du kommer vara mer kreativ. Du kommer ha mer fantasi. Kommer du ha då. Och du kommer komma in och vara lugn. Och du har tillgång till hela hjärnan. Det vill säga, vad händer om jag gör så här? Då blir det så här. Du är mer konstruktiv. Du har ditt kaffe, du har din musik. Du kommer in, du börjar lugnt och stilla göra detta. Och du kommer med dig tankarna in att du kommer lösa det. Och så löser du det. Då har du använt energin istället till att tänka konstruktivt och göra något konstruktivt. Istället för att slösa den genom det här. Då har du fått ut någonting av den. Plus att du har ju själv då identifierat vad du behövde. Du höjer din självkänsla och självförtroende. Du har byggt och gjort dig själv. Du höjer din självkänsla och självförtroende. Du tittar på det och du är nöjd och glad. Då blir du lycklig. Och du får ett nytt minne. När du ser de här grejerna nästa gång så kommer du tänka på det positiva du gjorde. Och du kommer vilja göra det igen. Och du kommer försöka vilja göra det på ett ännu bättre sätt. Och den energin som du nu fick över kan du använda till att göra något annat. Du slipper kanske oron, ängslan och ångesten efteråt för att du har gapat och skrikit. Du slipper stresspåslaget inför nästa gång.
prova. Jag gjorde det. Jag trodde inte på det. Jag höll på med det. Men jag fick ta sak för sak och det tog flera år. Men jag tog en sak och så höll jag på med den tills jag fick ut det här som jag pratar om nu. Så tog jag en annan sak. Sen efter ett tag så orkade jag hålla på med 3 saker samtidigt. Sen 4, sen 5, sen plötsligt så tappade jag kanske humöret nu. Istället för att tappa humöret 10-12 gånger om dagen eller 20-30 som innan. Kanske jag tappade en gång varannan var tredje månad. Tänkte jag mycket ångest och tankar jag slipper på det. Testa. Ha en bra dag. Hej då.